Låt oss ta en titt på Johannes kapitel 6, vers 53. Men Jesus sa till dem, ”Ja, sannoliken säger jag er, om ni inte äter av Människosonens kropp och dricker av Hans blod, så kan ni inte äga liv. Den som äter av min kropp och dricker av mitt blod har evigt liv, och jag kommer att låta honom uppstå på den sista dagen.” Vad menade Jesus när han sa ”Den som äter mitt kött och dricker mitt blod har evigt liv”? Enligt Bibeln, vem är den enda som har odödlighet? Endast Gud har evigt liv. Det faktum att vi har fått evigt liv bevisar ju att vi har blivit Guds barn, eller hur? Låt oss vända oss till Matteus kapitel 26, vers 17. På första dagen av det osyrade brödets högtid kom lärjungarna till Jesus och frågade, vad vill du att vi ska ordna så att du kan äta påskmåltiden? Jesus svarade, gå in i Jerusalem och sök upp en viss man och säg till honom, vår mästare säger, min tid närmar sig. Nu vill jag äta påskmåltiden i ditt hus tillsammans med mina lärjungar. Hans lärjungar gjorde då som han hade sagt och de ordnade sedan med påskmåltiden. Påsken är den dag då Gud ger sin heliga kropp till sina barn att äta. Det är också den dag då Gud ger sitt dyrbara blod till sina barn. Låt oss gå vidare till vers 26. Medan de åt tog Jesus ett bröd, och när han hade tackat Gud för det, bröt han det och gav det till sina lärjungar och sa, ”Ta detta och ät, för det är min kropp.” Sedan tog han en bägare, fylld med påskvinet, och tackade Gud och gav den till dem och sa, ”Drick av det allihop, för detta är mitt blod.” Vad är det? Mitt blod av, förbundsblodet, som ska utgjutas för många till syndernas förlåtelse. Jesus Kristus ger oss påskbrödet som sitt kött och påskvinet som sitt blod. Om vi äter brödet och dricker vinet, Får vi Guds kött och blod i oss? På detta sätt är vi förbundna med Gud genom det nya förbundets påsk, varigenom vi kallar Gud vår Fader och Gud kallar oss sina söner och döttrar. Ärver inte barn sina föräldrars kött och blod? Påsken är en högtid av så stor betydelse. Jag ber er alla uppriktigt att fira påsken i år för att ta del av Kristi heliga kropp och Hans dyrbara blod. Genom att fira denna dyrbara högtid, påsken, kan vi alla delta i den ära det innebär att återvända till vårt eviga himmelska hem.